Hej! I den här videon så hade jag tänkt visa 10 stycken saker som jag har fått av er. Och jag har varit sjuk, eller jag är fortfarande lite sjuk, så därför är jag hes och så. Därför har jag varit borta lite från YouTube från och till, för att jag har varit väldigt sjuk. Men jag ska försöka komma tillbaka nu och försöka göra videos igen, även om jag inte är helt frisk. Men jag håller på att bli frisk i alla fall. Och här är ett skåp här. Här har vi ett skåp. Som jag har massa saker som jag har fått av er. Många av er har även undrat, när kommer nästa postvideo, Julia? Och den kommer snart. Jag kommer göra en nu och kanske en i december också. Vi får se. Men det kommer komma en i slutet av november och kanske en i december också. Det beror lite på hur mycket post jag får och så, liksom, ni förstår. Vill ni skicka post till mig så står det nere i beskrivningen hur man gör. Och det är bara att kontakta mig på Instagram eller mejla min mailadress och skriva att ni vill skicka post till mig, så får ni en adress ni skickar till. Det är så man gör och allting står nere i beskrivningen om ni behöver veta. Nu tycker jag att vi börjar. Så nu sitter ni i mitt skåp. Kan börja med denna. Det är en stor låda med pärlplattor. Här har jag pärlplattor jag fått av er. Inte alla dock. Här har vi lite till. Ännu mer pärlplattor. Ja. Det är ganska mycket pärlplattor. En pärlplatta jag fått är den här. Den här älskar jag. Den är så gullig. Okej, jag älskar alla, men ändå den här. En till pärlplatta jag fått är den här pandan, jättegullig. Sen har jag en låda här, och i den här lådan så har jag lite grejer som jag fått av er som ni gjort själva. Så här ser det ut i lådan. Och jag har till exempel fått den här jättefina, den här. Det står Julia Queen på. En till sak jag fått är det här jättegulliga minibrevet. Hur gulligt som helst. Sen har jag fått hur mycket teckningar som helst. Här är alla teckningar jag fått av er. Och vi går igenom några. 5 stycken kommer jag visa upp. Jag har fått den här. Jättegullig. Jag hoppas det syns. Jag har fått den här. Det ska du föreställa mig. Jättefin. Jag har även fått den här. Superfina. Det står Julia, så står det Dollar Style Molly Holly Polly. Jag har fått den här. Jag har fått den här superfina teckningen. Jag tror att det var 10 saker som jag har fått av er. Jag är lite osäker, men jag tror det var ungefär 10. Och ni ska veta att jag är jättetacksam över allt jag får, och älskar att kolla igenom de här sakerna. Jag tycker det är så kul. Och jag vill göra det här för att jag vill visa att jag verkligen behåller mina saker. Och så att ni kanske får se. För allting kan jag inte visa upp i en postvideo. Jag försöker visa upp allting i postvideos. Och vissa saker får jag på spelningar. Så Dollar Style spelningar eller typ när jag träffar er och så. Och det kanske inte jag kan visa upp alltid. Men för det mesta så kommer allting med i en postvideo. Det som ni skickar på posten. Men det som jag får liksom när ni träffar mig kan jag inte alltid visa upp. Så jag hoppas att någon av er i alla fall kände igen någon av de här sakerna. Och ni får jättegärna berätta om ni vill ha fler såna här videos, om ni tyckte de var roliga att titta på, eller om ni inte tyckte de var roliga, det får ni också skriva om ni vill. I alla fall så hoppas jag att ni gillar den här lilla korta videon, så får ni ha det så bra, så ses vi nästa. Hejdå!